Hej där hemma och varmt, varmt välkommen till den här direktsändningen i Krys anda. Vi har kallat det här programmet Doktorn svarar. Och vi gjorde ett pröve i maj i år, det blev en jättesuccé, så nu är vi tillbaka igen. Och det är klart att du ska ta och chatta med oss just ikväll, denna 26 september, som faktiskt också är dagen för eliminering av alla kärnvapen. Det kan vi ju hoppas på hela gänget, tycker jag. Hör av dig nu, lova det. Vi har ett superfint gäng som är samlade, tre läkare och en psykolog. Och hjärtligt välkomna hela gänget skulle jag vilja säga till er. Ja, vi börjar med att presentera Khaled, så att jag säger rätt här. När började kärleken till barnsjukdomarna, undrar jag? Ja, börjat länge sedan jag fick mitt första barn när jag var läkarkandidat själv. Mm. Härligt. Elisabeth Rosén var med i våras. Det ska handla om kvinnans underliv. Precis. Varför blev du intresserad av det? Det är en fantastisk del av kvinnokroppen. Och också ganska så tabubelagd. Så jag tror att det är många personer som har frågor som de kanske inte riktigt har vågat ställa tidigare. Och de vill jag väldigt gärna kunna svara på idag. Mm. Jesper Salén som vi också i våras. Det gick ju jättebra. Ja, ikväll ska det handla om huden, kroppens största organ. Varför då? Ja, jag tycker att det är spännande. Det är roligt som läkare med hud. För att där behöver vi oftast inte massa blodprover eller andra undersökningar. Utan där kan vi ställa diagnosen genom att titta ordentligt. Mm, och ibland roligt. Ta bort på direkten. Ibland ta bort på direkten. Ja, det är underbart. Ja. Dag, du har en tyngsta punkten ikväll skulle jag våga säga. Det ska handla om psykisk misshandel. Det är många som lever i det idag men inte ens vet om det. Jag tror det är ett stort mörkertal kring det. För det är en osynlig fiende. Svårt att sätta fingret på. Så jag ser fram emot att få rikta en spotlight. Verkligen. Bra och viktigt ämne det också. Ja, vi ska ju tala om hur du når Kry. Det kommer en skylt här och jag kan berätta att man kan nå via appen, man kan nå via e-posten eller mejl som en del säger. Och så det som jag absolut älskar, nämligen det fysiska mötet. När man får träffa en massa trevliga läkare och prata med dem, det är det allra, allra bästa. Man kan gå till vårdcentralen. Ja, då ska vi börja med det allra första ämnet och det ska handla om barnsjukdomar. Nu ska jag prata ordentligt med Khaled. För att underlätta för ett barn som har en pågående infektion så är det klart viktigt med vätska, högläge och barnanpassad nässpray. Önske glass kanske. Se till att de får i sig ordentligt med vätska, det är viktigt. Och naturligtvis en massa kärlek. Men om besvären fortsätter trots egenvård, febernedsättande, vätska och så vidare, så kan det vara dags att kontakta vård för rådgivning. Och är det så att ditt barn har hög feber, inte dricker, då är det ju här skyndsamt. Jag vet inte om du som sitter där hemma och kikar på oss nu tycker precis som jag. Men jag då som inte har några barn, jag har ju bara katt, så tycker jag att folk med barn, de är sjuka jämt. Mm. Khaled, är det riktigt uppfattat av mig? Ja, det stämmer alldeles utmärkt. Barn är oftare sjukare än vuxna. Varför blir det så? Det är en del av deras liv och naturlig utveckling. Barn har ett immunförsvar som är inte riktigt färdigt utvecklat och behöver träna för att bli starkare och motstå de här infektionerna. Så de här elaka dvärgarna som Magnus Uggla kallar dem, de behöver ut i världen och möta lite dynga, om jag får kalla det så, för att alltså bli friskare och starkare? Ja, precis. Mm. Ja. Anna har skrivit så här. Nej, det var inte Anna, men jag tar den här frågan i alla fall. Jo, det var Anna. Jag håller på att bli gaggig här också. Jag har tre barn i åldrarna 3, 5 och 7 år. De går bara runt med förkylningar och maginfluenser hela hösten. Man kan ju inte vara hemma från jobbet hela tiden, skriver Anna. Vad ska jag göra för att undvika att hamna i en så kallad vabbkarusell? Vad ska hon tänka på, Anna? Ja, precis. Jag ska ge ett par goda råd. Jag hoppas att alla som lyssnar på oss nu ta det med sig. Också pappa Micke har skrivit till oss i chatten och det gäller samma goda råd så här. Vi börjar med att undvika omgås med folk som är sjuka. Har du ett sjukt barn så försök att det sjuka barnet inte ska vara med de andra som är friska. Inte så att man är isolerad men försök att vara ute så gott som möjligt. Lära barnet det här med god hygien som att tvätta händerna med vatten och tvål. Mm. Men den som är sjuk ska väl inte vara ute?
Jo, också det. Jaså? Absolut, ja. Så gott som möjligt, även om det är kallt yta. Ja. Barn är friskare utomhus. Sen är det så här att virus har lättare att sprida sig inomhus. Mm. Ja, sen tänker jag att det är viktigt med god sömn och att barn ska få varierad kost så de får tillräckligt med vitaminer och mineraler som förstärker immunförsvaret. Mm. Bra råd. Du, byta handdukar har jag hört är jätteviktigt. Att inte ha samma gamla handdukar som hänger i hela tiden och faktiskt tvätta dem och byta. Vad säger du om det? Helt rätt. Särskilt om man är sjuk ska man undvika att man använder andras handdukar. Försök alltid ha isär. Mm. Magnus undrar så här, hur ska man tänka? När ska barn vara hemma och när kan de gå tillbaka till dagiset? Mm, bra fråga Magnus. Jag tycker du som förälder ska bedöma ditt barns allmän tillstånd. Tycker du att barnet orkar med förskola eller skolans aktiviteter och barnet är feberfri minst ett dygn? Då tycker jag du kan släppa barnet tillbaka till skolan eller förskolan. Mm. Du, det är många killar som frågar här om barnet. Det tycker jag är jättekul, eller hur? Anders han undrar så här. Ska ett hostigt barn alltid vara hemma från dagis? Och hur vet jag om ett barn har fått krupp eller kikhosta? Ja, det var också en bra fråga. Vi har bara bra frågor här ikväll. Eller hur, ja. Vanliga förkylningar kan drabba luftrören och barn kan naturligt hosta upp till 2 veckor. Då ska man inte hålla barnen hemma i 2 veckor. Mm. Det är som jag sa precis att man ska bedöma allmäntillståndet och se till att barnet är feberfri. Kikhosta och krupp däremot är lite svårare infektioner som drabbar luftvägarna. De flesta barn är vaccinerat mot kikhosta. Så det kan bli att barnet blir infekterat och får krupp eller kikhosta. Och det brukar vara mycket svårare. Hostattacker kommer att bli andningspåverkan och sån här pipande andning. Och mera skrällande hosta, va? Exakt, då kommer föräldrarna reagera för att det är ingen vanligt hosta. Mer intensivt. Mm. Då bör man se upp alltså. Då ska man helst söka doktor om barnen blir påverkat såklart. Mm. Du har fått jättemycket frågor om öronen också. Det är ett himla bekymmer vad det verkar. Susi hon undrar så här, hon har ett öronbarn och ständiga problem med öron. Och hur länge kommer jag, Susi är lite trött här, hur länge kommer det hålla på så här? Mm. Exakt, det kan man säga så här. Vissa barn har lite mer benägenhet att vara sjuka eller få öroninflammationer och samla på vätska bakom trumhinnan. Får barnet flera eller upprepande öroninfektioner bör man söka vård för att komma fram till exempel till öronläkare och bedöma om man kan göra någonting åt. Mm. För en annan lyssnare och tittare skriver också att en del barn i syskongruppen kan få öronproblem men aldrig andra. Vad beror det på? Det är ju lite mysko. Exakt, och det är svårt att säga på rak arm. Visst, det kan vara något arvligt eller det kan vara att vissa barn har bara det här benägenhet att bli sjuka som är lite mer infektionskänsliga. Mm. Lisen skriver så här, alla barn hos vår dagmamma fick ögoninflammation. Jag smittades också. Hur undviker vi att det här händer i höst igen? Yes, det är genom att tvätta händerna ordentligt med vatten och tvål och undvika det som du sa med handdukar. Alla ska ha sin egen handduk. Mm. Och det är många som inte tror att det är smitta på handduken, men det gör det faktiskt. Det gör det verkligen. Det är det som vi kallar för kontaktsmitta. Mm. Fredrik, nu kommer en kille till här. Hur smittsamma är barn för vuxna egentligen? Ibland blir vi sjuka allihop i familjen och ibland inte. Det är ett mysterium det här. Det är ett mysterium. Det är individuellt. Vissa vuxna har lätt också att bli sjuka. Och vissa andra vuxna kan ha lite mer starkare, resistanta immunförsvar. Men alla kan ju bli sjuka. Mm. Nu är det något underligt som heter mollusker här. Jag tycker att det är svårt, men det är ett roligt namn. Smittar de till mig, undrar man här, som vuxen, när mitt barn har det? Kan man smitta varandra? Det är ovanligt att vuxna får mollusker, men det kan hända också. Och mollusker är helt ofarliga, men det är sån en trög virusinfektion som kan ta upp till flera år innan den försvinner. Mm. Vad är en mollusk?
Det är en virusinfektion som drabbar huden, så man får sådana knottror här med en liten grop i mitten. Mm. Helt du gör sådana här knottror, det är det väl inte alls? Det är alla fall. Små millimeter knottror. Ja. Tack snälla Charlotte för det. Och du ska gå tillbaka till pulpeten där och då ska du svara på jättemycket frågor, så ta nu chansen. Det här är en genomsympatisk kille, han vill svara på allt om barnsjukdomar alltså. Vi ska byta ämne nu från det ena till det andra. Nu ska Elisabeth Rosén komma hit och då ska det handla om kvinnans underliv. Historiskt sett så har kvinnohälsa prioriterats bort, vilket innebär eller har inneburit en ojämlik vård. Dessutom är det ju så att kvinnokroppen genomgår flera förändringar från menstruation, graviditet, förlossning, klimakterie och mycket annat som gör att kvinnan behöver söka vård. Och då är vi väldigt stolta på Kry att vi kan erbjuda sedan starten ett fokus på kvinnohälsa. Det vanligaste som kvinnor söker för, det är ju lite beroende på åldersgrupp. Det kan vara allt ifrån urinvägsbesvär, menstruationssymptom, klimakteriebesvär, inkontinens, PMS, men även trötthet och utmattning. Ja, vi har ju bara sympatiska läkare i studion ikväll och nu har nästa läkare tagit plats, nämligen Elisabeth Rosén. Du, när du och jag snackade förut så tycker jag att det var frågor som förvånade mig att så mycket fortfarande är skämmigt 2022 om kvinnans underliv. Blir du förvånad över det? Ja, det blir jag. Och det är jättetråkigt att det är så. Sen tycker jag att det har skett en ganska så markant förändring de senaste kanske bara åren. Mm. Där modiga kvinnor har vågat prata ut om olika besvär medialt och modiga läkare har vågat lyfta den okunskap som finns om det här ämnet. Vi ska reda ut lite kring svampinfektioner, för det skriver Lisa om. Hon undrar, vad kan jag göra för att slippa det här? Precis, och då är det bra att komma ihåg att de här svampinfektionerna som orsakas av en svampart som heter Candida albicans, det är en svampart som finns naturligt i kroppen och oftast orsakar det inga besvär. Men hos en del personer oftare än hos andra, så ger den otroliga besvär, framförallt om den får fäste vaginalt. Och det som händer då är att den liksom tränger bort godartade laktobaciller som vi vill ha i vår vaginala miljö och växer sig stor och i stort omfång. Och får ett bra fäste helt enkelt. Får ett bra fäste, exakt så. Och om vi beskriver det lite grann, jag har inte drabbats själv, men det är otroliga besvär för de tjejer, för det kliar ju hela tiden. Det kliar, det gör ont, det svider, man får en massa jobbiga flytningar, ibland får man som små sårbildningar som kan bli svårt att bli av med. Och sen till slut så blir det också en psykisk belastning, för att det är väldigt jobbigt att gå runt och ha ont hela tiden. Ja. Vad kan vi ge för tips då? Ja, men det viktigaste är ju att försöka bibehålla den här balansen i underlivet, ha ett underliv som mår bra, och då ska man inte tvätta underlivet med något annat än bara vatten. Underlivet är ju så smart konstruerat så att det liksom renar sig själv med hjälp av flytningar dagligen. Så inte några tvålar eller deodoranter eller annat som man kan bli påprackad av olika aktörer medialt, utan bara vatten. Och sen är det också bra att försöka undvika uttorkning, och då kan man smörja underlivet med barnolja innan man utsätter det för vatten. Sen är det bra att undvika aktiviteter som gör ont för att slippa få små sår där de här svamparna kan få fäste. Och det är väldigt individuellt vad det kan vara, men till exempel kan det vara att man cyklar eller rider eller så. Och sen är det också bra att lufta underlivet. Låta det inte stänga in det i syntetiskt material. Utan... Så som jag då ikväll till exempel, kjol, det är jättebra. Perfekt. Då blir det lite luft överallt. Exakt. Och sen vill jag också bara säga en sak, att det är också många som förknippar underlivsbesvär med svamp och tror att det är det de har och behandlar sig hemma själva med massa olika kurer. Men det finns också en massa andra besvär som kan ge liknande symptom som svampinfektioner. Så att om man har det här som Lisa beskrev, så tycker jag också att det finns ett väldigt stort värde att söka vård och bli ordentligt undersökt för att utreda att det inte är någonting annat än en svampinfektion. Du, sen är det en väldigt ledsen här som har skrivit in till oss. Varför är det så vanligt med förlossningsskador? Och varför är det så svårt att få hjälp? Det känns som det här inte tas på allvar. Är det många kvinnor som upplever det så här? Ja, men det skulle jag säga. Och det hänger ju mycket ihop med då, som sagt, att det här är ett tabubelagt ämne som kvinnor historiskt sett har haft
inte vågat prata om riktigt. Och då har ju vi liksom, i sjukvården kanske inte heller förstått att det här är ett stort problem. Det har ju varit mycket män som varit läkare historiskt, vet du. Men jag tycker att det som så mycket annat också har börjat lyftas medialt. Och att förlossningsskador äntligen har kommit upp som ett väldigt viktigt ämne. Och där vi försöker göra ganska mycket insatser i sjukvården för att förhindra att de uppkommer och bli bättre på att hitta dem. Om vi misstänker att de har uppkommit och sen åtgärder. Mm. Men det är uppenbarligen många kvinnor som lider fortfarande och inte känner sig sedda. Du, jag tänker på det här med att knipa, att lära sig det. Efter förlossningen, skriver man här, har jag svårt att hålla tätt. Jag gör knipövningar, men det hjälper inte. Är det något mer jag kan göra eller är det operation som gäller? Jag vet att du kan visa en övning, men du måste också svara på frågan, ska hon opereras? Ja, men precis. Jag tänkte ta den här fina modellen här till hjälp bara för att förklara lite grann vad bäckenbotten faktiskt är. Och det kan man få ganska fint illustrerat här. Det här är ju då nedre delen av en buk hos en kvinna. Och här har vi ändtarmen och livmodern och vagina och sen urinblåsan och urinröret. Och den här tunna strukturen här, det är bäckenbotten. Den består av små muskler och bindväv. Och dess funktion är essentiell. Den ska bära upp alltihopa. Den ska bära upp allt det här. Ja. Och när man får barn, till exempel, och det här ganska stora barnhuvudet ska passera här igenom, så är det ganska vanligt att den här strukturen skadas på något vis. Det kan också hända om man är äldre och slemhinnorna som all annan vävnad i kroppen blir försvagad. Så att då kan det uppkomma skador här och det i sin tur gör att det blir svårt för kroppen att liksom hålla både organen på plats och också hjälpa till att stänga av till exempel urinröret som det låter som att den här personen kanske har drabbats av. Framfall och brock, kan det också påverka det här? Det är precis det både framfall och brock beror på. Att den här väggen har blivit försvagad så det kan ramla ner. Men och då, som sagt, som svar på personen i fråga här. Knipövningen, och låter det som att hon har gjort det. Det är otroligt. Det är centralt i allt det här. Det behöver vi alla göra dagligen i hela våra liv. Och ibland så kan det vara svårt att hitta knipet. Och då så tänkte jag att jag skulle visa då. Mm. Det här är jättebra, Elisabeth, att du ska visa. Jag ska försöka hänga på lite. Men det här är också bra, jag har hört, för killar. De kan behöva knipa dem också, minsann. Det är bra. Hela befolkningen ska knipa. Men och då, det man vill komma åt är liksom att försöka avlasta bäckenbotten från tyngden från buken. Så man får liksom försöka hitta en position där det känns lite lättare, va? Ja, precis. Ja. Det är lite tyngd här fram istället. Och så kan man vila på händerna så här. Och sen så ska man försöka liksom lyfta upp hela underlivet och tänka att man kanske börjar på... Och då ska man knipa utav bara den. Då drar man upp allt man kan. Och så vi börjar se konstigt ut, du och jag, men det är för att vi kniper. Ja, då kanske vi ska sluta nu då. Men det ska man i alla fall göra ett par sekunder, så ska man slappna av ett par sekunder. Och så ska man göra så i någon minut, och så ska man gärna göra det här 3 gånger per dag. Ja, och gå gärna på yoga också, för där får man lära sig knipa utav bara den. Exakt, och sen vill vi bara säga till den här personen som har gjort knipövningar hemma, och hon kanske vet hur man ska göra det redan. Men en operation kan absolut vara aktuellt då, och man ska ju inte gå runt och vara inkontinent. Nej, det är liksom inget roligt för någon, vare sig kvinna eller man. Precis. Ja. Du, nästa tjej här skriver om att det är obehag vid samlag, att det gör lite ont hela tiden. Det här har stegrat sig, skriver hon, det är ett långt brev det här, så jag drar ihop lite. Och hon undrar vad det här kan bero på, att det helt plötsligt har börjat göra ont och är jobbigt helt enkelt att ha samlag. Ja, precis. Och då vill jag också säga, fantastiskt att bara våga prata om det här. Det är jättebra. Jättebra. Det är också någonting som har varit väldigt tabubelagt historiskt. Alltså, samlagssmärta är ju snarare ett uttryck för ett underliggande problem. Och det kan vara en massa olika orsaker som ger upphov till samlagssmärta. Det ska inte göra ont att ha sex. Så att om den här personen upplever det, då behöver hon söka vård. Och söka vård tills hon hamnar hos någon som kan det här. För att, som lite samma sak med förlossningsskador, vi är inte jättebra på samlagssmärta. Så att man kanske får leta runt lite tills man hittar en kliniker som tar det på allvar. Eller kanske ta råd av en kompis som har någon bra. Så att man går vidare och får en andra åsikt. Ja, men precis. För det gäller också nu slemhinnorna. Jättemånga har hört av sig här. Jag har en hel packe här om slemhinnor. Vad ska man göra åt det? Torra slemhinnor, det gör ont. Mm. Ja, men och det beror lite grann på vilken ålder personen i fråga har, vad den sannolika bakomliggande orsaken är. Men det ska man också söka hjälp för att få bukt med. Det vanligaste är att man har en östrogenbrist och att man kanske, att det här uppkommer efter klimakteriet, att man inte riktigt har någon egen produktion av östrogen längre. Och då kan man få hjälp med lokala preparat som man placerar vaginalt. Och det är, östrogen och hormoner har ju fått ett ganska dåligt rykte. Det är många som förknippar dem med risker. Och ibland väldigt rättvist också. Absolut. Mm. Men när det handlar om sådana här lokala behandlingar så finns det
medför ingen risk av något slag. Så att, då behöver man ta hjälp för att få komma till rätta med den här östrogenbristen. Mm. Tack Elisabeth, alltid lika intressant att prata med dig. Och det kommer välla in frågor via chatten. Ta chansen nu, här är det gratis läkare, det är jättebra. Och ställ dina frågor. Elisabeth, du får gå upp till pulpeten så ska jag berätta om hur man kommer i kontakt då med Kry. Ja, det finns ju denna app till exempel som man kan använda sig av. Och så finns det e-posten. Och som jag har sagt förut i den här sändningen, det som jag älskar, det riktiga mötet när man kan titta någon snäll människa in i ögonen och säga jag har bekymmer med det här. Ja. Det är liksom det handlar om, tycker jag. Ja. Nästa ämne ska också bli nu ett svårt... Nej, det ska det inte alls. Vi ska prata om kroppens största organ. Jag går lite före i mitt eget schema här. Och det ska handla om huden. Och nu kommer Jesper Salén som har nästan alla svar på de frågorna. Huden är ju under konstant förändring och påverkas av sol, av klimatet, om det är vinter eller sommar. Eksem är ett sånt typexempel. Det brukar vara mycket bättre på sommaren och sämre på vintern. Förändring är naturlig, men ibland kan det upplevas väldigt jobbigt. Vi på Kry kan erbjuda dig erfaren vårdpersonal som kan bedöma dina hudbesvär och ge dig behandling. Vi kan även remittera dig till en hudspecialist. Jesper, kul att se dig igen. Detsamma. Tack, du var ju med i maj. Du, jag tänkte ta en allmän fråga så här. Sköter vi verkligen om vår hud som vi borde här i Sverige? Med värmeväxlingar och kyla och värme och allt möjligt. Blåst. Jag tror framförallt att det blir problem på vintern när det blir kallt och torrt. Det brukar göra att huden blir lite känsligare och torrare. Och där tror jag att de flesta duschar för ofta och använder starkt tvål som torkar ut huden. Mm, så vi bör ha ett litet extra talgskydd. Ja, men lite så faktiskt. Inte bara talgbollar till fåglarna. Nej, inte bara till bollarna, utan vi ska ha det på huden också. Jamal, han undrar så här, det kommer att handla om finnar, Jesper. Ja. Ska man klämma en finne eller inte? Nej, det ska man inte. För att alltså finnar eller akne, som det också kallas, beror ju på inflammerade talgkörtlar och brukar uppträda i tonåren på grund av hormoner. I ansikte, bröst och rygg, där vi har mest talgkörtlar. Och de här talgkörtlarna, när de blir inflammerade, det blir stopp i dem, så gör de ont och blir röda. Och börjar vi klämma på dem då kan talgkörteln ta skada och spricka och inflammationen kan bli större och det kan göra ännu mer ont. Mm. Nu ser vi akne i bild här. Mm. Varför måste det heta finnar och akne? Kan man inte välja ett bara? Jo, men varför måste man komplicera världen? Det är bara att alla måste välja samma. Ja, precis. Men du, det här med att fingra. En del människor när man har en finne eller man känner någonting så här, så är man på med fingrarna och liksom geggar runt där. Är det så himla bra egentligen? Nej, det är inte bra. För med fingrarna tar vi ju på massa olika föremål under en dag. Nu har vi ju för sig blivit bättre på det här med handhygien och så, med tanke på pandemi och så. Men det är fortfarande, nej, vi ska inte pilla. Men jag tror att det ligger i människans natur att är det någonting som är avvikande så är man gärna där och pillar. Mm. Men det är verkligen nej, nej. Man ska inte pilla på det och gegga runt det. Det är nej, nej, men det kommer ändå hända. Så att, nej, nej, men det är okej. Okay. Du är optimist, du. Ja, men lite så måste man vara. Ja. Du, sen är det en rädd mamma här som är orolig. Mm. Hur upptäcker man att man har malignt melanom? Jag har några få leverfläckar och så är fräkning. Men hur ska man se att det inte är rätt ställt? Alltså hon är orolig för de här leverfläckarna. Det är svårt att säga generellt att så här ser en farlig hudförändring ut. Men det man verkligen ska tänka på och det är om man har en leverfläck eller en hudförändring som plötsligt börjar bete sig, det vill säga den börjar växa, den börjar förändras i färg, den kanske blir inflammerad, den börjar klia, den börjar blöda. Beter sig hudförändringar så ska man kolla upp det. Så. Nu har vi en bild här på en skulle leverfläck. Skulle du säga att den här är normal? Jag skulle säga att den är normal, den är utstående. Den, framförallt så det jag tittar på är att den respekterar sin omgivning. Om man tänker cancerceller, och det är ändå det vi pratar om. Deras gemensamma grej är att de inte respekterar omkringliggande vävnad. Men den här tycker jag ser väldigt välavgränsad ut. Den ser jämnt pigmenterad ut. Det växer ett hårstrå, vilket inte betyder någonting. Så
På rak arm skulle jag säga att den där ser ofarlig ut, men man skulle behöva undersöka den om man är orolig. Och har den förändrat sig, då ska man ändå söka. Då ska man gå direkt. Absolut. Ja. Du, om jag har förstått dig rätt så har hudcancer ökat väldigt mycket de sista 20-30 åren. Stämmer det? Ja, det har alltså drygt dubblerats antal hudcancerfall sedan 90-talet. Och det tror man beror på solvanor. Då. För på 80-90-talet, 70-talet så var det ju väldigt flott och var väldigt brun och man låg till och med under, liksom ovanpå folie utomhus och solade. Ja. Och det kanske är det vi ser. Mm. Resultatet av. Resultatet. Ja. Du, vi har fått en kille som frågar här, jag är extremt torr hud, har fått en salva men jag tycker jag smörjer mig jämnt, men den är torr ändå, huden alltså. Mm. Vad kan man göra? Smörja lite mer. Man bör ofta smörja med mycket mer än vad man tror. Inte liksom småpeta, utan det ska vara ordentligt. Smörja ofta. Men sen kan det ju vara så, om Jamal gör så, som han skriver, så kan det ju vara så att han kanske gör något som gör att huden blir torrare ändå. Torr hud är någonting som är lite livets lotteri. Man gener helt enkelt. Vi har olika hudtyper. Vissa blir torrare lätt. På vintern så blir luften kall och torr, och då blir huden torr. Det man kan hjälpa huden med, för vi har de här tallkörtlarna som blir inflammerade vid akne. De hjälper också till att producera talg som impregnerar huden och gör att den blir mjuk. Det vi gör fel är att vi duschar ganska ofta och använder tvål. Och då tar vi bort det här skyddande talglagret som kroppen försöker producera. Så att Jamal kanske kan duscha lite mindre ofta. Mm. Prova. Säger jag. Ja, nej, men det är... Du, så är det en som undrar här. Varför får man pigmentfläckar nu när jag har blivit gammal, står det? Går de att göra någonting åt? Ja, pigmentfläckar är på läkarspråk säger vi lentigo solaris. Och solaris, solfläckar. Det är alltså pigmenteringar på solbelyst hud under, ja, som man har blivit exponerad på under livet. Och det var väldigt tjusigt det där, måste jag säga. Lentigo solaris, ja men visst. Helt ofarligt. De ska inte göra sig påminda eller bete sig på något sätt, utan platta förändringar, lite mörkpigmenterande, syns självklart lättare om man har en ljus hudtyp. Mm. Som sagt, ansikte som har fått mycket sol under livet, handryggar, men kan uppstå på andra håll också. Inget man behöver oroa sig för, men får man förändringar som man inte riktigt är säker på vad det är, så kan man alltid komma och titta. Mm. Och sen kan man också ta bort det kosmetiskt, det men då man får göra. Man bekosta det själv. Ja, för det är estetiskt och kosmetiskt, så det får man bekosta själv. Du, jag har fått en vårta på fingret, inte jag, men brevskrivaren så att säga. Ja. Och så har jag haft det så där. Hur får man bort det? Alltså besvärande med den här vårtan. Sitter väl på någon mysko ställe på fingret då antagligen? Ja, det är oftast på fingrar. Alltså, vårtor sprids via kontaktsmitta kan man säga. Det beror på ett virus, vanligare bland barn. Självklart är det så att om hudbarriären är lite skadad, om man har eksem eller torr hud som blir sprickad, så har man lättare att få bli smittad av vårtor. Helt ofarligt, kan besvära kosmetiskt, brukar försvinna efter några månader, något år. Vill man få bort den så kan man prova receptfri alternativ på apoteket, där man bland annat finns man kan pensla lösning på dem, fila och även frysa bort dem. Det jag vill säga är att man måste ha tålamod och man måste vara nitisk. Mm. Det är tur att du inte har hört min gammelmormors tips då, att man ska gnida in med sidfläsk och så gå 7 gånger runt en sten eller vad det var. Jag har inte hört henne säga. Men jag har hört exakt den, det tipset. Jag vet inte om det funkar. Det var kloka gummor på den tiden. Ja. Du, nu ska du strax hoppa upp igen och ställa dig bland dina kollegor som ser jätteglada ut när jag börjar nämna sidfläsk av någon anledning. Ja. Och du ska chatta också. Och ta nu chansen att chatta med den här killen, för att han är sympa, jättetrevlig. Ja, det är de allihopa förresten, men jag bara öser på lite här. Och nu ska det handla om något betydligt allvarligare och mycket jobbigare, men som faktiskt ikväll har fått allra mest frågor här på Krys direktsändning, doktorn svarar. Det ska handla om psykisk misshandel. Psykisk misshandel är ju ett samlingsbegrepp för emotionell och verbal misshandel. Det kan uttrycka sig på olika sätt. Förlöjligande av dig, begränsning vad det gäller kanske vilka vänner du får träffa. Man snokar i din mobil, det är en ekonomisk kontroll.
Du ifrågasätts som person och du kan helt enkelt inte leva ditt liv fullt ut. Det som kan känneteckna psykisk misshandel, det är att du måste tassa på tå, vara försiktig med vad du säger, undvika konflikter. Din självbild är annorlunda. Du är inte lika glad som du brukar. Du kan till och med känna ångest, oro, känna dig deppig och sömnstörning. Det är viktigt att du söker hjälp tidigt om du misstänker att du är utsatt för psykisk misshandel. Ja, du tittar på direktsändning av Doktorn svarar. Alltså, vi gjorde ett provprogram i våras. Det blev kanonsuccé, enormt gensvar och det är jätteroligt. Så nu är vi igång igen. Och nu ska jag säga att av alla frågor som har kommit här ikväll är det den här mannen som har fått allra mest frågor av hela panelen. Det handlar om psykisk misshandel. Och då måste jag börja med en tittarfråga. Bengt skriver till oss. Hur vet man egentligen, Dag, att man är utsatt för psykisk misshandel? En bra fråga, tycker jag. Ja, det är nyckelfrågan, skulle jag säga. Och psykisk misshandel är väldigt svårt att upptäcka, för det är ett osynligt våld som sker indirekt och det sker på rätt subtilt vis av flera olika former. Det kan ske i form av förolämpningar, små gliringar, förminskande, förlöjligande, osynliggörande. Det kan vara mer utpräglat som hot, utpressning, även kontrollbeteenden eller manipulationer. Härskartekniker är vanligt förekommande. Mm. Tror du att vi har pratat alldeles för lite om det här i Sverige? Och det är därför vi får sånt enormt gensvar på just psykisk misshandel. Att folk har mycket frågor om det. Ja, jag tror att på grund av att linjen mellan vad som är psykisk misshandel och vad som är kanske naturligt förekommande konflikter är så luddig, så är det nog ett stort mörkertal. Jag tror det är många som intalar sig själva att det är inte så farligt. Så jätteviktigt att belysa. Verkligen. Vi har olika vänner här som har hört av sig. De är jättebekymrade. En väninna lever ihop, alltså vännens väninna lever ihop med en man som är elak. Och hur ska jag kunna få henne att inse att det här inte är friskt, skriver vännen. Och nästa brevskrivare kallar det så. Har en väninna som blir utsatt för psykisk misshandel av sin partner. Hur kan jag hjälpa henne att få hjälp och var vänder man sig? Alltså det här är ju jättesvårt. Vännerna inser att det här är helt åt pipsvängen och försöker hjälpa till. Men hur ska man gå tillväga? Det här är känsliga grejer. Och där jag tror vänner och anhöriga har möjlighet att spela en nyckelroll i det. Det är oftast de som upptäcker det först. Och det är de som tidigast får insyn och möjlighet att påverka. Det är nästan mer via anhöriga jag kommer i kontakt med det än via offret själv. Och det första konkreta råd som jag egentligen tycker är det viktigaste, det är att se till att behålla kontakten. En av de mest effektiva och vanligaste förekommande knepen i psykisk misshandel, det är just att isolera. Mycket, mycket enklare att undergräva och bryta ner en person som står ensam än en person som har ett nätverk där den kan bolla och identifiera vad som händer. Så oavsett vad som än händer, se till att hålla kontakten och vara uppmärksam på om personen drar sig undan. Ja, för det där är ett viktigt spörsmål. Jag vet till exempel fall där man har tagit en kvinna och flyttat henne från den ort där hon har vänner, bekanta, anhöriga till en helt annan ort där hon inte kände en kotte till exempel. Där är det lättare alltså att få kontroll över den här människan och det är så de som utför psykisk misshandel tänker, ja. Eller? Det ligger absolut i deras intresse och isolera så mycket som möjligt. Ibland kan det behövas så drastiska åtgärder om det är en del i ett större hotbild och fysiskt våld. Men håll kontakten med dem, se till att de inte försvinner. Glöm inte bort dina kompisar alltså, om de har det svårt. Nej. Du, en kvinna skriver så här till mig, vad går gränsen för psykisk misshandel och vad ska man stå ut med inom citationstecken? Varje helg blir min man full och så säger han en massa dumma saker till mig, indirekta hot. Om jag lämnar så kommer mina barn att bli drabbade. Vad ska jag göra? Det är förtvivlans rader det här. Vad ska man göra? Vad ska man ge för råd, Dag? Till att börja med, så det finns former av psykisk misshandel som är ändå rätt tydliga.
alltså som är till och med juridiskt olagliga. Och då pratar vi om hot, utpressning, frihetsinskränkning, beslagtagande av dina ägodelar. Det här tycker jag att man ska ha nolltolerans för. En gång, det får inte hända. Men sen, den här frågan vidrör ju en annan komplex sak av psykisk misshandel. Och det, hur kan man skilja det från vanligt förekommande konflikter? Mm. Att man bråkar någon gång i ett förhållande. Liksom. Ja, min sambo, hon retar mig jämt för att jag käkar för mycket godis. Och det är liksom glidningar och så, men jag känner i magkänslan att hennes intention är inte att skada eller förlöjliga mig kring det. Så det här tycker jag, det är viktigt att hålla koll på intentionen med vad som sägs. Intentionen med psykisk misshandel är alltid att skada och se till att du fortsätter må dåligt för att behålla kontroll. Mm. Du var ju väldigt tydlig när du och jag pratade tidigare att i magkänslan ska man gå jättehårt på. När jag blir ledsen, när jag blir nere, när jag känner mig sårad, du ska gå på den känslan och inte bara tycka att ja, han brukar göra så här eller hon brukar vara sån här. Ja, du, jag fick höra ett nytt ord idag. Gaslighting, gasljus. Vad handlar det om? Gaslighting är ett begrepp som har blivit populärt på senare tid. Lite förenklat så innebär det helt enkelt att jag nekar dig din upplevelse. Jag tror det tydligaste exemplet som till och med barn kan behärska, det är att jag drar ett skämt på din bekostnad och sen när du blir förolämpad så slår jag dig i ryggen och du ska ju tåla ett skämt, vad är det med dig? Var inte så känslig. Precis, ja. Man skuldbelägger och ser till att du får inte vara förolämpad trots att jag förolämpade dig. Och trots att du har rätt i det. För att det är nämligen en fråga här. Var går gränsen för gaslighting, alltså gasljus då på svenska, i en kärleksrelation? Det var ett missmått av ifrågasättande hör väl till en normal relation, även i en kärleksrelation. Jag intalar mig själv det här, men jag har svårt att avgöra hur mycket man ska behöva stå ut med, skriver Max. Det tog mig 2 år efter mitt förhållande, som var väldigt dåligt då, förstår jag, att våga börja lita på mitt eget omdöme. Det här är inga småord, precis inte. Nej, och där tycker jag att man i... Det är helt okej att vara oenig om saker. Det är helt okej att säga till att jag håller inte med dig om det här. Vad som kännetecknar gaslighting dock, det är att jag inte accepterar hur du känner eller hur du mår. Mm. Om jag börjar ge mig in och bestämma, du ska inte må så här, du har ingen rätt att tycka det här. Det är där jag rekommenderar att vi bör dra en gräns. Ett jag-budskap som jag känner mig förbannad just nu kan inte ifrågasättas. Och märker man att personen börjar göra det, dra gräns. Du, det är intressant här också. Anonym skriver så här. Varför lyfter man inte upp problematiken runt den psykiska misshandeln mot män? Den försiggår också från deras respektive, skriver han här. Har både upplevt och sett det hända på nära håll. Men idag lever jag ett lyckligt liv. Alltså, när man har kommit ur det här och ser det i backspegeln dag, det kanske då man börjar förstå hur... jäkligt, ursäkta uttrycket, det var tidigare. Är det många som har det så idag, tror du? Jag tror, för du tar den första delen av frågan. Mm. Jag är glad att den lyfts, för den belyser, och det här vill jag verkligen framföra, att psykiskt våld, det har ingen ålder, det har ingen etnicitet, det har ingen kön. Nej, och det har ingen plats. Det förekommer på arbetsplatser, i skolan, i relationer, bland vänner. Varför jag tror att vissa former av psykisk misshandel har fått mer utrymme är för att det är lite enklare att kategorisera det och titta på det i vissa former. Till exempel när det sker i samband med mäns våld mot kvinnor. Där har vi kunnat titta på det och fråga om det. Men vi har nog alla lite små fördomar om att det är mer vanligt förekommande på vissa platser. Så bra att den frågan ställs. Håll utkik över det överallt. Och den andra delen av frågan... är att det kan sitta i väldigt länge. Ju längre vi har blivit utsatt för det, ju mer allvarliga konsekvenser kan det få. Det kan leda till posttraumatiskt stresssyndrom. Det kan också sätta igång en spiral av självkritiskt tänk som får sitt eget liv. Kring det. Och gör hela livet sämre. Men om jag förstår ditt budskap ikväll dag, så är det gå på magkänslan. När det inte känns bra, då är det inte bra. Eller hur? Magkänslan är inte den enda pusselbiten, men det kanske är den viktigaste.
i att förstå vad vi blir utsatta för. Mm. Tack snälla du. Du ska du få gå upp till dina kamrater och ställa det. För jag tror att det kommer välla in till dig nu i efterbörden, om man får kalla det så. Hur kommer man då i kontakt med Kry? Ja, det finns olika vägar att gå. Och det är via appen naturligtvis, via e-posten eller mejlen, och det är också via att besöka en vårdcentralen. Och det är ju, kan ju vara alldeles underbart. Man kan gå därifrån glatt skrattande och tycka att jag fick jättebra råd här. Den saken är klar. Nu måste man ju kolla, hur har det gått för er i chatten? Kalle, du ser så glad ut. Ja. Vad har hänt? Berätta, har du fått någon bra fråga? Absolut, jag känner att ett par nybakade föräldrar hade goda frågor, och de sammanfattar det som jag sa. Så god handhygien, försök att undvika omgås med de som är förkylda. Håll barnet hemma om barnet har feber. Och det är helt okej att vara ute även om det är kallt, eller hur? Ja, det är bra. Absolut. Ut och åka i skidbackarna om du orkar, om det blir lite snö. Ja. Det är fantastiskt, för jag stod ju 18 år och tjatade om god handhygien. Liksom, för att det behöver många lära sig än i denna dag. Elisabeth, kvinnor med bekymmer har inte alltid lätt när det gäller underlivet. Vad har du fått för fråga då? Ja, men så är det verkligen. Diverse frågor. Och det är mycket relaterat till förlossningsskador. Men också har jag fått några frågor om lichen sclerosus, som är en kronisk inflammatorisk sjukdom som drabbar underlivet hos kvinnor framför allt. Och jag tycker det är jättebra att såna här ämnen lyfts, för det är ett väldigt okänt fenomen, både bland människor i allmänhet och också bland oss kliniker. Och med det sagt så vill jag bara poängtera att har man underlivsbesvär så är det bra att söka vård för att verkligen få en korrekt bedömning och efterföljande behandling. Och 2022 bör väl alla tjejer kunna gå och säga hur det känns och hur det är, tycker jag. Då kommer vi någonstans i världen. Exakt. Om vi höjer våra röster överallt på jordklotet. Precis. Jesper, huden, fantastiskt. Ja, eller hur? Ja, jag tycker den är intressant. Ja. Har du fått för fråga? Just nu står jag fnular och försöker söka reda på information. Jari har frågat varför akne kallas för finnar. Det har jag fastnat på, för jag har fortfarande inte kommit. Jag har inte kommit så långt att det har inget att göra med vårt härliga grannland i öst. Nej. Så att fortsättning följer. Ja, jag ska svara snart. Ja. Spännande. Mm. Ja, jag har också tänkt på det, varför det blir vissa namn ibland. Men det är ju inget elakt menat. Det har bara blivit så liksom. Dag, du och jag tog oss an kvällens tyngsta och mest uppmärksammade ämne, psykisk misshandel. Har det kommit något intressant? Hann du titta? Ja, och jag tycker Kristin ställde en bra fråga som vi var inne på lite. Hon frågade om psykisk misshandel kan vara brottsligt. Och det vill jag verkligen betona. Ja, absolut. Det kan vara svårare att bevisa än till exempel fysiskt våld där vi får ett blåmärke. Men den stress och den påfrestning du utsätts för kan absolut vara ett brott kring det. Och även om det inte är brottsligt inom olika sammanhang som på jobbet, i skolan, så finns det ofta system för att motverka det här. Så återigen så vill jag belysa vikten av att inte hålla det för sig själv. Ni har varit alldeles fantastiska ikväll, hela gänget. Och jag hoppas att ni får många intressanta frågor och att det dyker upp här och där. Att vi lyfter de här ämnena helt enkelt. Jag skulle vilja säga att vi ska ägna en tanke imorgon till alla de 852 människor som dog på Östersjön. För det är faktiskt, hör och häpna, 28 år sedan Estonia gick under i Östersjöns kalla vatten imorgon. Ägna dem och deras anhöriga som har stora sår för livet en tanke imorgon, för det behöver. Tänd ett ljus. Nu ska jag säga också tack till hela det otroliga teamet på Kry, alla inblandade, och så hela gänget i kontrollrummet som är mina vänner. Det är jätteroligt att jobba med er, och det är jätteroligt att så många hör av sig till chatten under de här sändningarna. Det är en stor ära för mig att få vara med och medarbeta här. Ha nu en fin höst, ta vara på den och tänk på att glädjen bär alltid framåt i alla lägen, och ge aldrig upp hoppet. För det behövs. Ha en fin kväll, en fin höst. Vi kanske ses igen, vad vet jag, vi får se. Hej då!